Här kommer jag med en låda, vem som ska ha denna lådan som ska skriva på. Den ska jag ha. Ja, så ska du ha den? Ja, då får du... Har den redan kommit? Ja, den kom igår klockan 10. Det var snabbt, minsann. Ja, du ska skriva på den här lappen. Ja, ska du inte skriva på? Ska du inte skriva på någon gång? Ja, just det. Ja, då får du skriva på. Annars tar jag lådan med mig. Ja, nej. Klart jag ska skriva på. Absolut. Har du glömt det? Nej, det var bara att det tog lite tid. Jaha. Då så. Ja. Då ska du ha stort tack. Ja, tack själv. Hoppas du blev glad för lådan. Absolut, nu. Den verkar vara jättefin. Ja. Dörren är där. Här. Ja, nu hade vi. Hejdå! Hej. Men vad fan har hon skrivit för när nu ska jag in och hämta lådan igen? Va? Ja, jag får hämta lådan. Va? Du har skrivit fel. Nu tar jag lådan tillbaka. Va? Ja, du har skrivit fel. Nu tar jag lådan tillbaka. Ja, du har skrivit fel. Nu tar jag lådan tillbaka. Va? Oh. Ja. Ja, det är väl inte så mycket vi kan göra helt enkelt. Nej. Ja, men det ska ha stort tack i alla fall. Ja. Det var roligt att ha den här. Så länge det var. Men jag kan göra det roligt ett tag. Ja, så kan du ta den så säger vi inget till chefen. Ah, är det sant? Ja, då kan jag ta den. Åh gud, vad snällt. Ja, säger vi inget till chefen. Åh, ja, tack så jättemycket då. Ja. Dörren är där. Här. Ja. Så ses vi. Gör vi. Hej då. Dörren är där. Ja, just det. Ja. Hej då!